Oh my God. God morgon. We're going to posta. Och innan det ska jag gå till min frisör och tvätta mitt hår. För jag är besatt av att få hår och fön och sånt där. Inför såna här grejer. Let's go! Det är kaos i min lägenhet, så att ni får ursäkta. Det här är en liten start på Sellpy. Det här är inget samarbete, men bara så att ni vet det. Att jag rensar ju väldigt frekvent. Och då brukar jag rensa upp till typ 20 påsar åt gången. Så att ni kan alltid in och handla mina gamla kläder. Jag har i alla fall packat. Och jag har liksom ingen aning om vilken typ av, alltså vibe det kommer vara där nere. Jag har inte packat så mycket festligt. Alltså jag har mer packat chill. Så att så här ser det ut just nu. Och de här får inte plats i min garderob. Kul, kul. Ett annat störningsmoment, om jag bara får klaga lite här i början. Det är att min walk-in closet, 1 år senare, fortfarande inte är klart. Det har inte varit någon här på väldigt många månader och gjort någonting. Så att, ja, jag har liksom inte ens tagit tag i att börja så här for real vika in och bestämma vart allt ska vara, för att den skulle varit klar för över ett år sedan. And it's not done at all. Alltså, ja, ni ser. Men i alla fall, nu ska vi till Rania. Gud vad skönt. Gud vad skönt. Let's go. Alltså jag vet inte varför jag ser så extremt ofräsch ut i mitt ansikte. Jag har för sig bara sovit 4 timmar. Men, ja. Gummor! Jag är vaken. Hej! Mumma. Skål för fan. Du är så jävla snygg idag. Så får du vara med här på min YouTube. Jag fixar en nagel. Vad ska du göra liksom? Jag tänker att jag jobbar. Gud. Ser ut som att du ska på fest, gumman. Jag ska äta middag. Det ser jag det. Oj, oj, oj. Gud vad skönt med lite hårfön. Älskar när man inte behöver göra det. Jag är helt klar. Jag har packat min liksom bag. Jag har packat lite snacks till bilen. Så bra är jag. Och jag har packat en resväska. Jag kommer vara klädd väldigt chill, tänker jag där. Jag hann till och med fixa en liten nagel hos Aida på Serenity. För den pajade i morse. Nu hörni, drar vi till bostad. Jag har ingen aning vad jag förväntar mig. Jag vet inte om det kommer bli kul. Om det kommer bli så här boring. Eller om det kommer vara chill. I don't know. Och jag har bokat Palma under min vistelse nu hos Rania. Så jag har bokat hotell och väntar på att Filip ska vakna så jag kan godkänna flygen. Time to go. Vänner! Vänner och familj! Jag har med mig godsaker. Är det sant? Jo. Bianca har tagit med sig vad hon har hemifrån, så att säga. Oj, det är lite blandat. Taggade? Alltså, oj, det är så mycket gott i gott. Jag dör för giffar. Älskar giffar. Gud vad ni är bruna och fina. Lite Max som stopp. Vad ska vi ha? Jag vet inte. Jag är inte alls hungrig, men jag ska helt ärlig. Klockan är 1. Ja. Det blir inga mer stopp, så att säga. Så att säga. Tur att jag kissar typ en gång varannan dag. Du kissar ju aldrig. Nej, men ät. Cheeseburgare. Vad vill du ha? Så gott. Gillar du cheeseburgare här? Nej. Så varför beställer du den då? För att jag gillar inte så mycket kött. Och det är så mycket tunnare kött på den. Än en gång. Spicy chicken burgaren med salladsblad runt. Den är trevlig. Så, vart lägger man till då? Klar. Nu ska jag göra lite saus och lite saus. Riktigt.
Gud, så. Cheers. Cheers. Where's the car? There. Åh, oh, fy fan vad gott. Vad är det? Vad är det där? Det är crispy chicken, spicy. Men, jag har likadant, men vadå, tar du bort sallad och tomat eller? Nej, jag vet inte vad det här var. Det här, nej, det vad hette den? Jag vet. Vi har kommit till vårt hotellrum. Jag har redan packat upp min väska. Smart. Smart, smart, smart. Så här ser det ut. Väldigt, väldigt mysigt med lilla balkongen också. Lovisas packning för 2 dagar. Jajamensan. Och vi har tagit oss ett glas. Och jag ska öra över lite filer. Här är lite sådana här synkar som jag har kollat igenom i Wahlgrens värld. Det kan se ut så här. Alltså det är därför jag tror det var så himla svårt för mig, för att... Säsong 8. Hörrni, nu tänkte jag ta tillfället i akt. Nu blir det här reklam. Jag tänkte för er som inte riktigt har förklarat eller förstått formulan på våra bronzers, så tänker jag att det är lägligt att förklara den lite. Här ser ni ju liksom resultatet. Om vi till exempel swatchar, jag har ju Gold Coast och Antigua här. Här ser ni skillnaden på dem. Nu är min tutte på väg ut. Lovisa, hur förklarar du bronsen? För de som liksom tror att den inte är... Alltså den är ju inte som en torr, alltså, pudrig, pudrigt puder. Jag har en från Becka också. Mm. Den använder jag i min Kaja. Men den från Becka är liksom mer... Förstår man här? Alltså, alltså det blir liksom en fläck. Ja, exakt. Jag lägger på. Den här bygger du ju upp. Mm. Till det resultatet du vill ha, vilket jag tycker är mer nice med en bronzer. Det blir inte som streck eller... Ja, men som, fläckar. Exakt. Den är mer krämig. Som ni ser så blir det mer som ett airbrushed lyster i hela ansiktet. Det jämnar ut hudtonen och man blir bronzy och glowy och dewy och ser väldigt hälsosam. Åh gud, den här kameran är sämst. Ser väldigt hälsosam och fräsch ut. Men om man förväntar sig att man ska plocka upp och det ska bli pudrigt och man behöver göra så här. Det är inte den typen av bronzer. Utan det här är mer som en krämbronzer i puderform. Utan att det pudrar. Kan det vara så att det är den bästa formulan? Ja, men det är det. Men jag har märkt att vissa missförstår formulan och säger att den är opigmenterad. Och det är det sista den är. Det är det att man jobbar upp den. Och det den gör då är att det är omöjligt att få det kakigt, fläckigt och torrt i ansiktet. Utan den här gör bara så att du ser dewy, fresh, glowy, bronzy ut. Nu fattar man väl, eller? Antigua is my favorite. Antigua? Ja. Ja, det är min favorit på sommaren. Här ser ni Antigua Gold Coast. Tack. För mig. Tack för mig. Hur går det? Uff! Får jag se spegeln? Nej men gud, jag älskar looken. Får jag se spegeln? Det ser typ säkert bra ut. Jo, det ser skitbra ut. Det matchar ju. Ja, det gör jag faktiskt. Är vi redo för kvällen? Jag vet inte var jag kommer sluta. Oj, oj, oj. Ska jag inte filma mina skor? Det skriker bas om mig liksom. Vad sa du? Skriker bas om mig liksom. Ja, det gör det. Är du redo eller? Mm. Alltså jag känner typ att jag kommer blöda igenom. Card to the room. Jag har det. Då lämnar vi kvar dig. Du, ta den. Och den där gratis drinkar. Ja, det kanske var bra att ta den. Hallå, har du en man? Ja. Sätt på dig ditt, ge mig det. Jag har det. Om kväll så kanske man ska... Du ringer då. Jag har inget kort, så det har man vänder om man får... Jag har kort, jag löser det. Kom. Kom hörni. Det här är vårt rum. För jag är lite för liten. Alltså Lukas, din outfit är så fucking snygg. Alla dessa barn. Ser du barbacka som gäller? Nej, det är fint. Ja, skitlängd. Alla har krökat i typ 8 timmar. Liksom. Ska jag ta avlappen då? Ja. Vi kommer se hur vi ska ta avlappen. Nu går vi, för alla väntar på oss. Jag älskar mitt band. Man får allting gratis med det. Hörrni, stämning. Där är hon, tanten är här. Ja. Okej. Okay. Det är inte så snyggt armbandet. Vi bara, du får gratis alkohol när du har det. Han bara, det är det fina. Allihopa va? Eller ska vi köra? Nej, två tequila på oss. Nej, jag vill inte ha tequila. Nej, jag vill inte heller ha tequila. Hotshot. Hotshot. Ja. Men vi har beställt. Ja,
Han har koll. Skål. Vem är sin dator? Vi är i Båsta. Vart är ni? Vart är ni tjejer? I Båsta. Och så vänta, vem har vi här? Oj. Ja men tack så mycket. Ja men tack. Fram med kamera. Var vill allihopa? Skål nu. Vad sa du? Jag har testat Kaja första gången. Jag har gjort allt. Det finns dokumentärfrågan att jag måste visa. Nej men alltså, vänta där. Nej vänta, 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 vänta. Och Rebecca, alltså. Nej men vänta, ert glow. Det är jag som har sminkat. Är det? Ja. Alltså you look flawless, both of you. Nej men jag ser. Jag är så du, alltså måndag. Då skickar du. Då skickar jag. Jag skickar, säg till mig exakt vad ni vill ha, jag skickar. Ja, skitbra. Alltså jag känner mig. Kolla på er. Nu ska vi till. Nu ska vi till Peppes. Eller vad heter Papas menar jag? Papas heter restaurangen, Peppes heter klubben. Ja, ja just det. Titta, här är ju de. Här är de. Instagram. Instagram har tagit sig hit. Nej, nej. Helt tyst också. Kan alla säga hej till min YouTube-kanal? Hej, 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 hej. I'm going out my mind. Give me some directions to get to you, to get to you. Ain't gonna waste my time. I know that we got connection. I think about you. You're on my mind, on my mind, on my mind. Yeah, I'm going out of my mind. Jag ska kasta in där. Joha! Vad var det? Cartier! Och där! Cartier! Du kan fråga min manager! Jävlar vad snygg! Du kan fråga min manager! Kolla på oss! Alla filmar, jag skämt! Jag skämt! Jag skämt! Hallå, släpp! Släpp på er! Välkommen in i min! That's the real deal! Det här är den bästa! Here is the biggest influencer in Sweden! Hoppi hoppi! Det är frågan. Vi säger det igen. Hanna Langaren. Jag undrar, Bianca. Ja, ja. Du var med i måndags vibe. Ja. Och ni än pratar om skippare. Jag fyller år. I min hon fyller år! Nej, men Hanna sa, vem vill du ha med dig? Jag skiter i så länge jag får komma. Har ni sett? Alltså, vänta. Vem är? Vem är hon? Vem är hon? Hanna! Nej. Var det din vlogg? Okej, men jag har det här på min vlogg. Jag har inte vloggat något. Ska? Har du inte det? Nej. Jag har, men det är... Nej men gud. Oj, det har hänt så mycket med den här kameran. Men jag har det här. Vet du vad, kom nu så vi inte missar ett bord. Jag säger bara, nu jävla åker vi. Nu kör vi, måndagsvibe. Måndagsvibe, fast det är fredag. Ja. Idag är man inte lika på hugget. Alla är på dagsfest. Och jag tar lite lugnt på hotellrummet och funderar på om jag ska gå dit. Eller om jag ska gå och äta lunch istället på restaurang. Och sådär. Jag är inte bakfull. Det blev lite för många shots av tequila igår. Men jag är trött. Väldigt trött. Och jag känner mig så... Alltså det regnade så mycket när vi var på väg hem. Så jag har ingen jacka, så att, men jag känner mig så tråkig i den här outfiten. Alltså så jävla tråkig i den här outfiten känner jag mig.
Och jag är inte nöjd med mitt hår. Alltså håret är fint, men I don't know, something isn't matching. Jag vill typ platta det igen. Ja, hörni. Orkar inte ens sminka mig, gjorde jag. Eller, vänta. Jag orkade inte ens sminka mig, så sminket blev inte heller så där döbra. Ja, men då åker vi på den igen. Tar vi en skål för vloggen. Skål, skål. Skål, tjejer och killar, förlåt. Jag är kvinna, det är okej. Alltså den här skärpan, vi är på Peppes. Är det där vitlöksbröd? Oh my god. Oh my god. Oh my god. Hörrni, hur mår vi? Vi mår fan prima, drinkar är på väg och så vidare. Akta mitt hår, älskling. Håret får man inte röra. Vi har beställt in jordgubbs smoothies with alcohol in it. Vi sitter uppe på deras spa. Faktiskt så fint. Det är så himla fint. Men jag ska... Det här är Stockholmsveckan. Där. Och jag ska visa er hela spat, för det är så himla fint. Det är så här infinity pool. Det är loungehörna. Really, really, really. Vad heter det här? Hotell Skansen. Jag fixar. Ja, det är bara... Tack så mycket. Tack. Wow. Vi tar gärna 4 grekis också. Det löser vi. Tack. Skål. Alltså nu har jag fått min smoothie på Skansen. Tycker ni att jag postar med min mun när jag börjar filma? Mm. Kan inte du visa hur du postar? Med handen. Hur postar du, Lovisa? Men Lovisa är såhär. Vi hade just berättat om story. Berättade om att det är live. Så seriös. Hur postar du? Hallå, du har hört det? Så där gör jag verkligen. Och jag postar. Vad menar du att jag gör? Ja, men hallå. Pausa. Kan inte ni förklara att ni är kära i varandra? Jag fick ett DM igår. Är Lukas din kärelse? Är han din kärelse då? Ni har ju sagt att ni är kära varandra, men inte attraherade av varandra. Ja. Alltså, hade han varit straight hade vi varit kul. Det hade ni. Det hade vi filmat då. Allt hade varit så lätt. Men det har vi gjort ändå. Ja, hon bor i magasin. Men ni har hånglat en gång? Vi har hånglat några gånger. Några gånger? Men det är du också, Lukas. Det är också jag äcklaste gjort det, eller vad? Du älskade det. Ni hånglade inte. Vi bara tungade. Alltså, det var så jävla gross. Båda var helt megapackade. Åh jävlar, det var härligt. Ja, det är lite härligt. Lite så. Men alltså, Lukas. Han röjde hela bordet igår. Hur skulle ställa mig på bordet? Men nej, det här var inte igår. Jo. Ramla ner. Och hon visar med hundögon och bara... Skojar med mig. Nej, alltså jag skämde så mycket. Jag bara, nu ska det bli kvar. Men åkte all flaska ut, all dricka. Och så beställde de nytt, eller vadå? Det var ju slutet. Så det var väl lika bra. Men vänta, det här är alltså... Kolla hur snygga ni är i. Jag kommer typ inte bli full idag. Klipp i middagen nu. Dags för middag. Medium. Yes, då har du sex eller här. Vilket? Så har du... Oskar. Ja. Vad tog du? Bergtunga. Jag måste ha en sån här. Jag vet inte vad hon tog. Det var jag. Oj, sådär. Tack. Ja. Jag säger bara en sak. Kvällen igår går fan till historien. Här var nog typ de roligaste utgångarna på väldigt länge. Jag är inte nykter nu. Jag är loggan på ett. Ja, jag är nykter. Men det var jävligt roligt bara. Alla spårade på ett jävligt roligt sätt. Och jag träffade Marcus från Paradise Hotel. Och det var jättegoals. Nu ska jag packa ihop här. Jag hoppas att ni har fått se i alla fall typ hur kul vi har haft. Och du som ändå inte hade några förväntningar. Nej, jag hade noll förväntningar verkligen. Åh, gud, mitt hår. Alltså när mitt hår blir lite fettigt, då blir min utväxt liksom svart. Och resterande håret blir gult. Och en annan jobbig sak. Ni vet att jag har ju fillers under ögonen. För att ta bort mina ringar. De har liksom börjat vandra neråt. Det är inte så jävla coolt. Ja. Jag kan inte fatta att jag vloggar just nu. Hej.